Lerner fick Per Frick runt, men Jonas Olsson, Per Frick, tufft duell. Vilket läge i början av matchen, och det är mål! 1-0 för Djurgården! Två ganska tufft spelschema framöver. Kim Källström lyfter in den här bollen lite längre. Den här gången nickas i mål! Vi in mot straffpunkten, Magnus Eriksson! 3-0, Djurgården! Och det är tvärchecket. Det är 1-1 parkerat bakom Wieland. Kommer löpning på främre stolpen och Engvall fixar det här själv. Och titta, där kommer 2-1 till Djurgården! Och det är Magnus Eriksson. Gör mål! Han gör mål för tredje matchen i rad! Djurgården har tagit... Dagerstol täcker Engvall första gången, andra är mot Magnus Eriksson och han kommer det avslutet! Merapti, publiken ställer sig upp här på långsidan, man följer nämligen Meraptis inspel. Och här kommer Magnus Eriksson! Till höger om Eriksson, har fått bollen nu. Tino Kadewere, möjligtvis med ett avslut. Beimo utanför och den studsar! Tino Kadewere till 3-3 mot Heinzeit. Merapti kan avsluta härifrån, har spelare med sig. Här kommer skott i mål! Gustav Engvall, 1-0 för Djurgården. Går med vänstern, här är Gersic som kliver fram och skjuter. Ja, en härlig räddning av Isaksson! Vinner den där duellen, har flera spelare med sig, tittar upp och släpper in också. Och Engvall skjuter i mål! Gustav Engvall gör sitt andra mål. Här är Merapti igen, tillbaka ut mot Magnus Eriksson, så kommer lyftningen in mot Gustav Engvall, som gör hattrick! Karlström, här kommer skott, och det är ett väldigt fint skott som går hela vägen in i mål! Ett distansskott från Jesper Karlström! På vägen fram. Ja, kanske det är på, om det är Gunnarsson så kan han vara i offside. Nej. Det är Merapti, och det är han som kommer noteras för målet. Ja. Magnus Eriksson på rätt sida. Ja, släpper en väldigt fint mot Karlström som skjuter i mål! Tillfällen tidigare. Här kommer lyftningen hårt skruvad. Det är farligt och den dirigeras i mål. Djurgården kvitterar, det är Magnus Eriksson. Sasha Matic finns med i bortre delen av straffan och Turay skapar det här på egen hand. Och den här möjligheten för AFC Isaksson gör en kanonräddning. Söker favoritposition vänster. Beimo inlägget och nu är det 1-0 till Djurgården när Kevin Walker sätter pannan till bollen. Det är utsålt till målvaktens lilla område där. Erlandsson upp på den där, men Uwe Larsson är där och bollen är i mål för 2-0 Djurgården. Grava bollkontroll. Merapti når inte den där. Engvall låter El Kabir ta över för sitt fjärde avslut i matchen. Och då gör Djurgården i straffområdet där El Kabir. Och här Kevin Walker för sitt andra. Magnus Erikssons boll förlängs i mål! Och så gör han mål igen! Gustav Engvall! Skott utifrån Leo Bengtsson, och vilket skott sen! Isaksson räddar! Det är Larsson, riktigt bra. Magnus Eriksson, kan han prova med skott? Skjuter här i mål! Merapti ut mot Utman El Kabir som kan utmana, skjuter i mål! Otroligt mål av Utman El Kabir som kan utmana. Han har fått ett övertag på Emi Nouri nu. Skickar in en ny boll och här kommer Magnus Eriksson för 3-1. För Kerim Merapti. Lyfter fram bollen med Engvall. Engvall! Oj, oj, oj! Vilket mål han gör, Gustav Engvall! Trycker han in den bollen utan problem. Kerim Merapti med den fina passningen och... ja, det är fotbollskonst verkligen som Engvall levererar. Källström som jagar årets första allsvenska mål. Här kommer Källström och den bollen styrs i mål! Och här kommer första Källström-målet i återkomsten! Kabir, Otman El Kabir för Djurgården. El Kabir med skott i mål! Djurgården leder 2-1! Hörnspark, El Kabir. Widgren får inte undan Walker med skottläge och det är en touch och det är 1-1. Kevin Walker. Inåt i banan istället. Olsson skarvar den där i mål! Och då 1-0 för Djurgården.
Bir kan utmana nu på kanten, lyfter in bollen istället och här Badjimol. Kommer Källström, sveper in en boll. Jonas Olsson igen i mål. Hans andra. Herregud, han är ju grym i luften. Walker försöker få ett samarbete som leder framåt och det gör det också. In mot Badji och där kommer 1-0 Djurgården. El Kabir i mål! Han har dragit över sig overallen. Ja, titta, en liten skarvin mot Bocke! Men här kommer det klartecken. Här kommer Magnus Eriksson. Och här kommer 1-0 i Djurgården. In i straffområdet. Han lyfter bollen bort mot Engvall som tar ner och Engvall skjuter i mål! Källström, den är bra. Nickas av Badjimol! Och det finns en öppet mål för Kerim Raptis. En Emil Salomonsson rensat. Eller rättare sagt, inte rensat. Upp och hoppa. Une Larsson som får fram den på Kerim Raptis. Och han gör sitt andra för Djurgården. Wall försöker. Men Erlingmark får undan. Men där står Magnus Eriksson. Och här är det 3-1 för Djurgården när Jesper Karlström står och utnyttjar studsen i straffområdet. Nytt inlägg. Sommerbro för undan. Kim Källström i mål! Oj, oj, oj! Det där är ett fantastiskt mål av Kim Källström. Som försöker luckra upp försvaret. Där kommer Felix Bejmo och skjuter. Och det är 2-0. Får in bollen också mot Magnus Eriksson. Eriksson! I mål! Sig själv upp i skytteligan toppen, Magnus Eriksson i mål. Och två snabba mål av Magnus Eriksson. Rusningen fram och här ligger bollen fri hos Magnus Eriksson och det är 1-0 för Djurgården. Badji i bollen, Engvall lägger över bollen till Källström. Källström chippar bollen i mål och det är 2-1 Djurgården. Kim Källström, det här är en bra hörna! Här för Gustav Engvall som försöker komma förbi, men här kommer Kadewere med skott! I mål, Djurgården 1-0! Tino Kadewere! Och då är Djurgården farliga, och det är ingen offside på Eriksson! Det är 2-0 Djurgården, Magnus Eriksson! Det går Bejmo, underbart avancemang fram mot Gustav Engvall, snett inåt bakåt, vilket mål! Djurgården gör 3-0 direkt. Magnus Eriksson från 11 meter. Han sätter den. Det är 4-0 till Djurgården. Bejmo. Karlström. Oh! Jesper Karlström. Stenhårt. I Naurins högra kryss. Lite längre den här gången. Det är Walker fram. Det är utjämningen för Djurgården. Den mot Tjeck. Ja, han är förbi Tjeck. Han släpper mot Blatt till 1-0 Djurgården! El Kabir. Kommer bollen in. Det är en smart boll. Blatt till skjuter. I mål igen! Kerim Rapti på väg att skjuta Djurgården ut i Europa genom sitt andra mål.